Men... Jo, kan ni? Nej. Ja, vi hörs sen. Puss, puss. Ja, vad vill du då? Nej, förlåt. Kom. Jag vet att det inte var du som sa något till Leon. Nej, det skulle jag aldrig göra. Du känner ju mig. Alltså jag är ledsen, men det är du som har satt dig i skiten. Jag tror bara att jag behövde någon att skylla på typ, och så blev det du. Ja. Det är lugnt. Som vanligt. Det är säkert. Jag hatar fan att bråka med dig. Ja, men sluta med det då. Men du har fortfarande inte pratat med Leon. Nej, inte sen han gjorde slut. Mm, jag fattar. Men du, vi hade tänkt vara hemma hos mig ikväll. Ska du inte följa med då? Vill du verkligen det? Ja, det är klart. Vad tror du? Jävla tönt.